Den här gången så ska vi programmera lite i Python och vi ska importera ett nytt bibliotek, tänkte vi, i Python. Mm. För det behöver vi göra till projektet vi ska ägna oss åt. Vad ska vi bygga idag? Vi ska göra ett interaktivt födelsedagskort. Precis. Vi har redan gjort själva kortet. Det är en seriös prototyp kan vi kalla det för. En väldigt enkel och grov variant på något som man skulle kunna göra väldigt mycket finare på egen hand. Mm. Men vad vi tänker oss med det här i varje fall, det är att vi kan stoppa in microbiten inuti födelsedagskortet. Mm. Och när man trycker på själva kortet så trycker man på knappen och då börjar den spela musik. Ja, precis. Men BBC Microbit, själva microbiten, den spelar ju inte musik bara av sig själv. Nej. Utan vi behöver ha någonting här bakpå. Så i det här fallet så har vi den här tillägget som har en batteri och en buzzer som kan spela upp musik eller ljud. Så själva det här batterifästet, det har inbyggt en liten buzzer som spelar ljud. Men man skulle kunna koppla in en 3,5 mm ljudingång på den och få ut ljud i en högtalare eller sådär. Så vad vi ska göra är att programmera den här, få på det, stoppa in den i födelsedagskortet och köra den. Ja. Så vi surfar iväg till microbit.org. Mm. Vi går in i Let's Code. I kod. Och då kan det se lite olika ut här beroende på när i tid man tittar på detta. För den här sidan ändrar på sig ganska mycket. Men vi ska surfa in i Python editorn. Mm. Och vi öppnar också dokumentationssidor. I en egen flik då, så att vi kan titta på det samtidigt som vi jobbar. Och sen öppnar jag editorn. Mm. Och här inne så behöver vi, när den väl har öppnats, så behöver vi spara lite kod. Vi behöver ju ha kvar rad 2, där det står from microbit import star. Och rad 5 behöver vi också ha kvar, för vi vill att det ska hända hela tiden i den här loopen, true-loopen. Resten kan vi ta bort. Sådär. Så, vad mer är det vi behöver göra? Det var någonting med import, va? Ja, för vi vill ju spela upp musik. Och vi kommer ju använda oss av musik som är redan definierat i den här Python-varianten. Och då behöver vi importera musik. För den finns inte liksom med från början, utan man behöver skriva till det. Ja. Att säga, tänk också på att ta med musiken så att vi kan spela den. Så var gör jag det då? Någonstans i början, så till exempel där, Och då skriver jag import musik. Sådär. Engelska, precis. Och det räcker att göra så? Ja. Och då hämtar vi musiken, men sen så behöver vi tala om för den att när jag trycker på B-knappen blir det då, om jag kopplar in den på det hållet, så ska den spela musik. Och så vill jag ju att den ska spela födelsedagsmusik också. Ja, precis. Så jag gissar att det är här någonstans då som jag ska koda. Ja, precis. Så i den här evighetsloopen ska vi hela tiden kolla om någon trycker på B-knappen. Och att den då spelar upp. Ja, då ska den göra någonting. Så först ska vi trycka eller programmera själva knappen då. Mm. Jag minns inte hur den koden ser ut. Mm. Ska vi ta en titt i Visst. För här tror jag det finns något som heter buttons, ja. Mm. Och så här i dokumentationen, jag är inne på en tutorial där de visar vad visar knappar kan vara. Exempel som man kan använda knappar. Och då vill jag hitta någonting bra här där det står hur man använder knappen. Lite längre ner var det, tror jag. Ja, vi ska se här. Där. Det är den raden här som vi behöver. Om if button ej, men vi vill ju att det ska vara den andra knappen. Ja, men det kommer vi ändra på. Ja, så jag klipper in den här först. Mm. Ska vi se. Sådär. Och ändrar då så till B, va? Knapp B, button B. Sådär. Så nu här på insidan av den här if-statement ska vi skriva vad som ska hända när vi trycker på den här knappen. Och då vill vi att den ska spela födelsedagsmusik. Ja. Så då är det vi kommer väl också gå in i dokumentationen och kolla se vad det finns här. Mm. Finns det? Där finns det musik där. Där har vi musik. Och
Om vi då bläddrar ner. Så ska vi se här. Birthday. Ja, music.play var det där. Och birthday heter det som är födelsedag. Så då tar vi den här raden. Mm. Så. Och den lägger in den. Vi in där. Och så ändrar jag det här då. Ja, vilket låt vill vi ha? Vi vill ha birthday. Så. Så nu säger vi att du ska spela upp musik. Och vilken musik är det där? Födelsedagsmusik. Då tar vi och laddar ner den, va? Jag tror inte det är så mycket mer. Då trycker vi ner den. Och kopplar in microbiten. Så om man vill ge bort en microbit så skulle man kunna i födelsedagspresent. Så kan det här vara ett bra litet sätt att paketera. Det skulle vara en bra överraskning skulle jag säga. Då ska vi se. Då har det här skriptet kommit ner där. Då drar jag över koden till microbiten. Mm. Och se här. Då ser vi att den laddar över. Mm. Den blinkar. Ja. Yes. Och nu kan vi ta ut sladden, för den har ju batteri i den här skölden på baksidan som har själva högtalaren också. Så då sätter vi på den där. Och så fäster vi microbiten här inuti kortet. Själva det här födelsedagskortet. Och då borde det vara så att när jag trycker på födelsedagskortet så får vi lite födelsedagssång. Sådär. Ser man på. Så på det här sättet kan man göra ett interaktivt födelsedagskort med en microbit och lite Python.